Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nika och Graham. Jag ska gå igenom rätlinjens ekvation. Lite fördjupning, det är inte introduktion, lite repetition bara. Rätlinje betyder att vi har första grad funktion, betyder det också. Linjär funktion heter det också. Så har vi y är lika med kx addera med m. Här y är de värdena, y-värde, definitionsvärde ibland sätter vi också. Man kan skriva också f av x är lika med kx adderat med m. K kallas ibland k-värde. Ibland heter den lutning. Men här i eran bok står det riktningskoefficient. Riktningskoefficient. Det är jätteviktigt därför att k kan bestämma vilken riktning är det. Om det är stigande eller minskande. Om k är större än 0, då stiger den. Om k är mindre än 0, då minskar den. Det betyder den negativ. När k är lika med 0, då är det plan. Det är ingen lutning alls. När riktningskoefficient är ej definierad, det betyder det vertikal eller lodrätt blir det. Är en linje blir lodrätt. Som jag kan bara kanske säga så här. När k är positiv. När k är negativ. Kanske en annan än. När k är noll. Och när k är ej definierad. Så positiv går till höger. Negativ. Den går ner, går till höger men upp. Negativ, det går ner, den minskar. Den ändrar inte sig när k är 0 och det här är ej definierat. Det är alldeles för mycket. Och k har vi pratat i matte 2. Att det ska vara förändring i y först, det vill därmed förändring i x. Det vill säga skillnaden mellan de y-värdena, om du har två punkter, det vill därmed skillnaden mellan x-värdena, om du har två punkter. Så, kolla er en bok om ni har mer att prata om det. M-värdet, just det. Förlåt, jag glömde det. M-värdet, y är lika med kx plus m, var hittar man den? M-värdet, det hittar man i, om det här är y, här är x, här hittar man m, alla punkter som här. Så om jag har den här punkten, så här är mitt m. Om jag har den här linjen, så jag har mitt m här. Det vill säga, det y-värdet när x är lika med 0. Hela tiden. På engelska heter den y-intercept. Men m-värde ser vi bara i Sverige då. Och sen vi skulle gå igenom också parallell och parallellinje. Linjer. Och vinkelräta. Vinkelräta. Linjer. Vad som är parallell när k sub 1 är lika med k sub 2. Alltså när 2 k är lika så där två linjer blir parallella. Men om de är vinkelrätta så har vi k sub 1 multiplicerar med k sub 2. Två linjer är vinkelrätta när deras produkt är negativ 1. Till exempel, jag har k 1 som är negativ 2.
Och sen K2 som är en halv, så tar jag K sub 1 multiplicerar med K sub 2. Så länge jag får negativ 1 så är jag nöjd att de är vinkelrätta. Så har jag negativ 2 multiplicerar med en halv så vet ni att det är negativ 1. Så dessa är vinkelrätta. Så det är inte viktigt vad det är egentligen. Det viktigaste är K. Så pratar vi om parallella linjer och vinkelrätta linjer, pratar vi hela tiden om K-värde. Om de är lika, då är de parallella. Om de är, deras produkt är negativ 1, då är de vinkelrätta. Det finns olika former. Det första som jag har skrivit här är Kx plus m. Det är K-form. Vi måste leta efter K först och m. Men det finns också som heter n-punktsform. Y subtraherar med y sub 1 är lika med k multiplicerar med x subtraherar med x sub 1. Här måste man kunna k. Nu måste vi leta efter k. Så k måste vara a. Det måste vara k. Och ni har en punkt som är x sub 1 och y sub 1. Annars det kommer inte funka den här. Den heter n-punktsform. Heter det. Det finns också allmän form. Den här kan jag kanske tänka tvåpunktsform, men vi kallar det för k-form. Den andra är allmän. Ax är därmed by. Är därmed c är lika med 0. Man kan omvandla den här allmän form till k-form. Genom att lösa y. Så är vi, om vi löser y då så subtraherar vi ax till båda led. Och c med. Så den här är 0 så har vi by är lika med by. Negativ ax så tar jag med c. Så dividerar båda led med by. Alla termer. Så har vi y är lika med negativ a dividerar med bx. Så tar jag med c dividerar med by. Den här delen är eran k. Och den här delen är eran m. Min nästa. Så går jag i nästa video så går jag igenom alla uppgifter eller nej exempel som finns i boken innan jag går igenom exempel. Förlåt. Jag går igenom alla exempel i boken som finns och sen efter det så går jag igenom alla uppgifter. Okej, vi ses då.